Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Ja, Masto, sur förlust här hemma mot HV71 4-2. Hur går tankarna så här direkt efter matchen? Ja, det suger ju självklart just nu. Det är alltid trist att torska och framförallt idag, det var en tight match och ja, det är klart att vi ville vinna den här matchen inför vår publik också och det trycket som var idag, men det stötsar lite mot oss. Det, jag tycker att vi blir ganska hårt straffade på de få misstagen vi gör egentligen. Nu är det väl inget misstag så som blir att de gör mål, men det är lite i spelet som gör vi kanske får någon utvisning mot oss och så får de momentum och gör sedan mål på det, så att små saker som studsar emot just nu men tävlingsmomentum var mycket bättre idag och där har vi verkligen något att bygga vidare på, så att det är lite blandade känslor, men självklart det suger att förlora en sån här match. Ja, du var inne lite på det här, prestationsmässigt känns det ändå som att det är ett steg i rätt riktning om man tittar tillbaka mot de tidigare matcherna. Ja, precis. Och det var mycket det vi pratade om innan. Det är ett krig där ute. Varje byte, och det handlar om att tävla och vinna sin duell. Sen kommer spelet efter det lite per automatik. Vi alla vet ju vad vi ska göra. När man inte vinner de där kamperna, då kan det se ut som det faktiskt har gjort de senaste matcherna, där vi inte alls är nöjda. Så att, det var bättre idag och bra energi i båset, i gruppen och ja, men som sagt något att bygga vidare på när det gäller det. Sen vi skulle behöva göra några mål i powerplay idag och det är sådana saker vi måste jobba på för att vinna de här tajta matcherna där jag tycker i 5-5 att vi är snäppet bättre där vi vill vara. Nu väntar Linköping här på måndag på bortaplan, årets sista match. Vad ska ni göra då för att avsluta året med 3 poäng? Nej, men som sagt, bygga vidare på det här med tävla. Det är därför vi är här. Vi alla älskar att tävla och vi älskar att vinna. Så att, då måste man vinna de tävlingarna som är under match. Mot Linköping kommer det väl vara liknande match. Jag tror att vi kommer kunna tugga på bra i 5-5 och se till att hänga någon balja i powerplay också. Sen framförallt är det skönt att det är match så snart igen, så att man kan ta revansch och låta Linköping lida för att vi förlorar idag. Tack Masto. Tack.